Och greppet gick sönder precis. Nej. Jo. Vilket? Ja, det var inget viktigt. Var det inte? Nej. Det var inte krimp på mig. Nej, det var det. Var det. Ja, men den är inte så viktig. Inte så viktig, klart den är. Den är inte viktig. Skämt om saken. Vad är det? Den är för film. Åh, nej. Grattis. Bra jobbat.